here. What are we doing here? Well, now that we came to the most special place in all the KBJ and for all of Pakistan, eating meat. Meat, exactly. It's good. The name is Karai. Yes? Karai, yeah. It's Karai. Basically Karai. It's a very special thing in Khyber Pakhtunkhwa. Exactly. All the people come over here, all over Pakistan. Så det här är en av de populäraste ställen i Peshawar och i hela Pakistan egentligen, för att de bästa karai och grillad kött finns just här. Så vi kom hit för att testa lite. Ni såg kanske hur de gjorde. De gör så här. Kolla. Köttet ligger så jäkla. Köttet ligger så där. Och man tar det man vill och lägger dem i den här grejen. Och sen så fixar de det. Och så lagar de det. Och så sitter man och väntar. Det roliga är att det finns här. Vänta, jag ska visa er. Det finns två saker. Det regnar också. Men där har ni, vad heter det? Där uppe sitter killar. De lagas här. Maten lagas där. Karai lagas där. Kebaben tror jag de ska göra där. Jag vet inte. Nej, de är där. Kebaben ska göra där. Eller inte kebab. Ni fattar vad jag menar. Alltså, vad heter det, sån här grill görs där. Och karai här. Och sen så sitter man, om det är killar så sitter man där uppe. Och tjejerna annars, eller kvinnoavdelningen i deras, vad heter det? I källaren där. Så det är ganska fett. Och ganska sjukt. Ska vi show this one? Ja, yeah, you can show, yeah, you can. Kom så ska ni få se. Det är så de lagas. Alltså de är så jävla gott alltså. Det är riktigt, riktigt gott. Och det här är bara fett. Och det där andra är kött. Så gör de det. Och sen så har de, där borta har de karai. Karai lagas där, eller hur? Karai is not here, karai is there. Yes. Så där har ni kötten. Och här är karai. De lagar det så här, så man lägger den, de friteras i olja och så lägger man såna här tomater. Ni ser, man lägger typ sån, det är skitstarkt också. Det är riktigt, riktigt nice. Tjena, tjena, hej. Hej, Jory. I want to show... I want to show people how it's done. Look at this. Kolla på den. It's all meat. Exakt. Och det här är lammkött också, som ni vet. Det här är kyckling förresten. Det där är kyckling, det där är lammkött. Och så får vi se vad det är. Och det här är också kött. Det har varit så länge sedan, det här är första gången på typ 14 år eller någonting som jag käkar karai då. Vänta, så det kommer bli riktigt nice att smaka på det igen. Jag ska fortsätta att göra den videon sen när vi håller på att smaka på det. Så ska jag ge er en bedömning om hur det var. Så vi får se vad det blir. Vi ses senare när vi håller på att smaka på den där grejen, okej? Okay? Enjoy it. Special by Sapphire. Ah. Oh. Enjoy your budget? Yeah, Sapphire. Ah, wow. You enjoy it? Yes, this is only for male people. Så det här stället är för grabbar bara. Det är bara grabbar som får komma hit och käka mat. Jag ska visa er senare där nere, vad heter det, hur tjejer sitter, eller vart damerna sitter.
Vänta, jag ska visa er. Han säger att det finns en till ställe för grabbar. Så vi ska gå så. Kolla. There are two halls. Ja, inte jag får precis. Det är två ställen för grabbar där man kan komma och käka. Och ett skit i ställen där nere i källaren som jag kommer visa till er. Som finns för det där. Vänta, vi ska hälsa. Salam alaikum. Det var fint stället. It's good, nice place. Så nu ska vi dra till damernas ställe. Vi har med oss morsan och syran. Jag var med hos dem, så då fick vi sitta där nere då. Det är det som är tråkigt i Pakistan. Att killar och tjejer har så olika... Att de har så olika... Vad heter det? De är olika öppna på något sätt för två kärnor. Där sitter... Här nu går vi till... tjejernas där, eller inte tjejer men familjer. Så här sitter familjer liksom. Det är sånt ställe de har. Där sitter familjer. Men där uppe satt vad heter det? Där uppe satt man satt grabbar. Så det är det, men hur som helst, snart kommer maten och då kan vi testa. Det här är nackdelen med det här stället, vi har väntat i en timme nu och maten är inte klar. Men det är också för att de lagar den färskt, alltså det är liksom, och kött tar tid att laga. De lagar det i såna där, i de där grejerna, så det blir lite så här svårt, det tar tid, men det visste inte vi. Hur som helst, snart kommer maten om ni kommer på att se det här. Fun fact. Det här är en väldigt gammal moské. Den sidan. Hur som helst. Så fort maten kommer så kommer ni på recension. Det här är Peshawar på kvällen, på natten. Som ni ser. De har sjuka sådana där jättenya bussar också. Ja, maten kommit i alla fall. Det här är, vad heter det, grillen. Snart Karai kommer också. Så vi ska få ge er en liten recension på hur det där smakar. Hur smakar det, Faldin? Har du smakat eller? Nej. Du gillar inte att äta sånt kött, eller hur? Faldin gillar inte kött. Han är vegetarian. Nangyal, how is it? It's good? Can you give me one piece? I'm going to begin. Det är riktigt jävla gott alltså. Ja, kan du med? Det kan vi göra. Jävligt gott. Så här ser det ut, det där populära Karai. Vi får smaka på det där. Fardin smakar på det där, eller? Vill du smaka på sånt? Nej, Fardin gillar inte sånt. Men jag kan smaka. Ja,
Mm, det var så länge sedan jag sa det. Det är jättegott. Då så. Då vi ska smaka på det här. Vi hör oss senare då. På nästa vlogg. Glöm inte att subscriba och likea den här videon. Okej, folk, vi åt maten. Det var riktigt mycket mat. Ni såg säkert alla vi blev skitmätta. Jag är typ sömntrött nu. Jag vill bara gå och sova. Det är sådär matkomma. Men maten kostade ungefär 400 spänn. Vilket är helt galet. 6 pers har ätit sig mätt. Vi hade dricka, vi hade 3 kilo kött. 3,5-4 kilo kött tror jag var det. 3,5-4 eller någonting där. Och så var det hur mycket som helst för typ 400 spänn. Ja, det är helt galet. Helt galet. Det hade dock varit... Vänta. Det hade varit dock jättebra om man hade kunnat sitta där uppe. För då hade man kunnat slagga en kvart ungefär. Och mått bra. Men ja, vi satt i den här familjestället för familjen var med också. Hur som helst, det här var vloggen för idag. Kom, vi går så samtidigt. Det var vloggen för idag. Och vill ni se mera vloggar från Pakistan och min resa här, glöm inte att subscriba, likea. Och ni vet vad ni ska göra. Dessutom så kommer jag köra, vi kommer ha vloggar från Grekland. För jag ska åka till Grekland sen. Sen några andra ställen som jag kommer ha planerat. Så glöm inte att subscriba och ha en trevlig dag. Fundafis.